platsen. Det här har aldrig hänt förut. Typ så här, hälften av sångerna är skrivna förra veckan. Nej, inte riktigt. Men, ja. Vill ni dela mer av någonting där bak i klassen? Ja, jag håller med. Det är faktiskt skitgott. Snyggt örhänge. Jag ska också skaffa ett par sådär klipp om. Så att den inte behöver göra hål i kroppen för det är ont. Det här märker jag ute i skogen och går. Men... Ska du inte vara ute i skogen och gå när det är älgjakt? Jag syftade inte på sådana hål heller. Syftade på pinnar och vassa stenar, såklart. Men plattan heter som sagt hashtag ukulele_metal. Och för att det ska vara metal så måste den ha ett plektrum. Och jag är jätteglad för att min mamma hittade det här i soffan när hen typ letade efter fjärrkontrollen eller någonting. För annars så hade den här plattan typ så här bara varit... Den hade inte hetat ukulele metal. Men det är fantastiskt i alla fall. Så det här är en låt som handlar... Fan, handlar den om? Handlar om jättemycket. Och den är jättedjup så ni ska själv få... fundera. Den heter The First Day av någon anledning som inte går att avslöja. Jag vet inte själv. When it seems the world is falling down on your shoulders, stand on your head. När alla ni, typ nästan alla ni, var kollade på så här danssjoket på Umeå Obskura för några veckor sedan, då satt jag där och så här skulle se till så artister kunde ta sig in i loger. Det var ingen som ville komma in i loger på en timme, så jag fick skriva en sång istället. Men det var en jättebra sång, så det är ingen fara. Jag tycker om mat. Den här låten handlar om en fantastiskt god maträtt. Så som jag har fått förklarat för mig. Den heter Coco Rice. Och den börjar på C. Sen går den i E-moll. Sen går den i F. G7. Och sen är det en text också. Ah! Den går så här. Come back.
med att jag tycker om korta låtar så att den kan så här koncentrera sig. För att om någon bara såhär, ja, jag skrev en fantastisk låt, den är 25 minuter. Då är det såhär, ja, det är fantastiskt när jag ska sova. Men ni verkar inte sova, så jag har ju uppenbarligen lyckats. Yes! Jag har just kört igenom allt det här där bak, så att jag såhär är trött redan. Jag klarar egentligen bara av att köra här en gång. Men, för er, allt! Det här är nu, wow. Det här är nu den fantastiska albumversionen av min första låt som jag gjorde. Men sen fick jag höra av min fantastiskt goa vän, Johan Pirrebauer, att ja, den är ju lite tradig. Alltså, ja, det är sant. Den var 4 minuter och 20 sekunder lång. Man bara, så jag gjorde en version som var 3 minuter och 20 sekunder lång istället. För det går om man har bläckt det. Den heter Open Letter och den är skriven till alla er som har mer pengar än jag, för att jag har 2 spänn. Det är helt frivilligt, så jag tror inget annat, men när man har pengar så kan man använda pengarna till att göra en massa fantastiska saker. Så jag tycker att ta era fantastiska pengar och fortsätt lägg dem i skattekistan så att vi kan fortsätta göra såna fantastiska festivaler. Eller lyssna på vad som händer här i texten. Hey Mr. Carlos, here's your good album. I've got many IDs, but I have no dough. You've got so much money, and I guess you'll need some more. So here's some tips from one that's poor. Buy all the patents and release them open source. Make everyone part of the force. Support longevity research, so you'll never die. And global legalization, so we all stay high. Your armada of drones, then build your own army of clones. Put solar cells on top of every ceiling. It would give the world a better feeling. Your palaces are great, but the world, it is so big. And just for the rhyme, time to tell your friends to stand up tall and automate it all, so we don't have to work. Basic income for all, abolish the clerk. 3D print 118 chemical elements on an atomic scale. It could be our holy grail.
give everything to everyone and see the end of the war. Make it all part of ancient lore. Vi ser att nu har ni börjat så här, bara applådera och inte så här. Jag känner inte att ni är med längre så jag börjar skaka lite på scenen. Jag måste så här, men ni är här, eller hur? Ja! Det är inte bara i mitt huvud. Nej. Jo, hälften av oss. Okej, men det är okej. Hälften, det är fan. Jag tänkte säga att det är en större publik än någonsin haft. Men det är inte riktigt sant. Men ni är faktiskt den mest snygga.